Vet du? Vem är du? Vad heter du? Vem är du? Vad heter du?
your hand from on. Hur har jag kommit hit då? Och hur har alla ni kommit hit? Vad är det som har hänt? Vad har jag gjort? Jag måste ha slagit ner någonstans. Jag kommer inte ihåg någonting. Jävligt om du säger det någon gång. Alltså måste jag ha slagit mig på något sätt. Men vem är jag? De här kläderna säger inte speciellt mycket. Du har så rätt. Men man kan inte gå omkring och se ut som det här idag. Alltså se på dig. Om du ser ut mild, jag ser ut människa. Du har ju min stil. Åh förlåt. Mitt namn är Mr. Commercial och jag säljer stilar. Jag måste medge att jag blir alldeles betuttad när jag får se någon så nonsens som du. Någon som man kan göra om så totalt, va? Vad säger du? Ska vi försöka hitta någon stil som skulle kunna passa dig, va? Va? Okej? Okay? Först ut på plan har jag en liten ärtig sak. Jag har en liten syltare! It's a lot. It's a lot. Like. Någonting lite häftigare, ja. Du vill helt enkelt ha hårdrock! Samhället. Du vill väcka uppmärksamhet genom ditt utseende, va? Du vill ha raka rör. För fan, var hittar du det? Jo, du hittar oss punken! Ja, det är god. Ja, det är det. Ja, du måste ju träna lite klart.
knepigare än du då. Men du, egentligen vill ju inte du bara ha en stil, va? Du vill ju ha en hel livsstil. Du vill ha någonting som fyller ditt liv, inte sant, va? Du vill ha en mening med ditt liv. Då vet jag vad du ska bli. Du ska bli religiös. Någonting alldeles sensationellt spännande. Någonting riktigt utmanande. Här kommer Disco Freaker! Ja, idag ska jag ta av läxor och jag är inte så där. Jag har också väldigt stor.
Sporta.
fågel. Om du andas in hans rök så blir du fnittrig och flummig som de där stackarna som hängde efter. Det är bara det att de som har börjat blir jättesvårt att sluta. Och drogen kräver att många ungdomar ofta färdor. Thank you.
Nu satt hon där i solstolen, sista dagen på semestern. Det är klart hon var lite extra lättklädd där hon exponerade sin brunbrända kropp och särade brett på benen och lät solstrålarna värma upp sitt redan fuktiga sköte. Hon kände att det bara behövdes en lätt beröring för att det skulle hända. Och det hände. Innan hon visste ordet av satt hon på knä med Claude styva kuk i sig underifrån och Pierres lika resliga organ instucken i munnen. De knullade henne som djur. Hon njöt av varenda sekund. All upp den kåtigt forsade ur henne på ett par sekunder. Det var bara att ta för sig. Jag älskar dig, Sofie. Ja, jag tycker mycket om dig också. Jag tyckte mycket om Håkan, men kär, nej, det var jag inte. Det var fortfarande Lasse jag tänkte mest på, men det sa jag inte. Har du varit kär någon gång, Sofie? Kär? Nej, det var inte jag heller. Du är den första, i alla bemärkelser. Det är du med. Thank you.
om varandra ju. Är livet alltid så här? Nej, bara med som man är gammal. Bara med som man är ung. Sen blir man ju vuxen. Vuxen? Ja, om du blir gammal. Skaffa dig egna barn. Ja, men umgås aldrig ni med vuxna då? Jo då, vi har många. Det hela börjar med dagisfröken. Sen har vi skolläraren också. Så har vi fritidsledare. Och skolkuratorn. Och polisen. Och en del som sina vuxna. Och alla de här vuxna har samhället ordnat på oss. Ja men nej, alla ni vuxna. Varför håller ni på så här för då? Varför ska ni göra så här? Nu är klockan fem. Nu går vi hem. Thank you.
Thank you.
varför låter ni det här ske? Ja, det är de vuxna som bestämmer. Och säger man något så säger de att det är bra med ideal. Men att man lär sig att man blir vuxen. Och några vuxna är inga ideal då? Tillåter de alla de här som bestämmer det här? Då vill jag aldrig bli vuxen. Fast det är klart, det blir vi äldre så. Men någonting måste vi göra. Någonting måste ju hända nu. Och det är massor man förstörs. Vi är jättemånga som har svunnit ihjäl innan vi har blivit vuxna. Nej, lägg av. Allt kommer ändå på skogen med en stor jävla atomsmäll. Atomsmäll? Ja, kriget. Thank you.
kärleken det är härligt att leva. Om vi vill, om vi kan, ska vi ändra på allt det här. Om vi ger det upp då, i livet det gäller. Thank you.
uppleva. Det var med nyfikenhet jag gick hit. Och jag väntade mig något för öronen, inte minst, och för ögonen. Men jag har fått något för hjärtat. Tack ska ni ha. Och kampen för ungdomen, för freden och för livet som de har vittnat om, den får inte sluta. Livet ska segra. Alla ska vara med. Tack ska ni ha. Jättekul.